Hej och välkommen till alla dessa jävlar. Idag är det inte vilken dag som helst. Idag är dagen då Sverige var så inte korrupt att tysk polis stormade ett av våra bankkontor i Düsseldorf. Vilken härlig dag. Välkomna till mina två gäster, min co-host Karin, eller Kajsa, The She-Wolf från SH och till Kuk och Sama från SH också, eller sin pärna. The truth is out there on History Channel. Ja, yeah. Kuk och Sama som är bara en referens till hans visningsbild på Discord. Är tydligen, vad skrev han? Most high foliehatt när det kommer till rymdesar. Stämmer. Mm. Du brukar ju faktiskt kalla honom Kuk Omir. Ja, men han hette Laddomir förut. Så det blir Kuk Omir och så det blir Kuk och samma. Skitsamma. Kärt barn har många namn. Very confusing. Ja, men välkommen till det här avsnittet av Alla dessa jävlar. Det är avsnitt 5. Idag ska vi prata om något kul. Eller rage infusing om ni frågar mig. Vi ska prata om ancient astronaut theory. Ooh. Yay! Är det här någonting ni känner till? Alltså lite on the fringe, men jag brukade aldrig kolla på det här Ancient Aliens och alla de där grejerna för att det var för mycket reklam på History Channel. Så att, ja. Nej. Det är så mycket mer än History Channel. Ja. Väldigt mycket mer. Det är därför jag är så arg på det. Jag är ihop med dig. Ja. Du brukar vara väldigt öppen, men där du är arg på. Ja. Nej. Så ja. Tillvida att jag har gjort en podd. Så ja, jag känner till det här lite. Mm. Ytligt. Precis. Jag tänkte att vi skulle... Jag tänkte lansera en grej i den här podden. En subserie i den här podden som kommer handla om det här. För jag kan inte göra det här i ett avsnitt nämligen. Utan vi kommer behöva 40 avsnitt. Men istället för att göra 40 avsnitt på raken så gör vi dem lite då och då. Och så gör vi en egen spellista bara för de här avsnitten som handlar om Ancient Aliens eller Ancient Astronaut Theory. Så att folk kan hitta det särskilt. Och så blir det inte så tjatigt för alla andra. Perfekt interlud. Mm? Jag gillar att du bryr dig om alla andra så här mycket. Ja, jag vet. Men det är... Men mig inte. Ja, men... Ja. Nu ska vi hålla på här. Jag kommer ihåg när du väckte mig mitt i natten och var tvungen att berätta om någon sån här grej. Ja, jag vet. Jag försökte sova, Stefan. Ja, jag vet. Men nu slipper du det här, för nu får jag ju ventilera mig i podden istället inför hela jävla världen. Du typ väckte mig idag också för att prata om det här. Ja, jag vet. Det är nästan så att det är ett tema nu. Ja. Och igår så var det du som sov, Stefan. Ja, jag vet. Jag kom hem från jobbet, gick och la mig, skulle sova 2 timmar typ. Sov till 8. Jag kom hem, jag gick och la mig, men jag vilade vid 5. Sov till 8, så att ni hade skrivit. Fuck. Ja. Skrev tillbaka, tänkte jag kanske ska gå upp. Somnade om till klockan 11. Där någonstans så var jag skiter i det här nu. Så jag låg bara kvar i sängen. Sen sov jag och så somnade jag om till klockan 4 i morse. Då är jag bara, nu är jag ju vaken i råd. Men jag har ju sovit så många timmar nu, så det är det ju. Ja, men i alla fall. Alien sömnstrålar, för liksom de kan inte stoppa mig. Nu är vi här idag. Utvilad och redo att ta dig an detta viktiga ämne. Precis, och precis som alla andra avsnitt så går det ut på att jag är Hermanus och vi ska ta oss igenom det här utan att någon får en stroke. Och sen
när vi är igenom det här så är avsnittet klart. Ungefär. Behöver vi ha ett safe word den här veckan? Kanske. Ta safe word, det kan vara bananrepublik. Okej. Det beror lite på vad man blir arg på. För en gångs skull så pratar vi inte om brott mot mänskliga rättigheter. Och vi pratar inte om folkmord. Och vi pratar inte om krigsbrott rent generellt. Som vi har gjort de andra gångerna. Vilken munter podd vi har. Generella krigsbrott? Ja. Ja. Skitsamma. Jag kan dra upp ett om vi bara behöver ett. Alltså, det är lugnt. Nej, men alltså, jag funderar så här. Det kommer att vara krigsbrott. Nej, inte sådana här generella, utan väldigt, väldigt specifika krigsbrott. Ja, det beror på vad man ser som krigsbrott. I och för sig, det finns lite brott mot mänskliga rättigheter där också, om man tänker efter. Det kommer i en veil av väldigt mycket andra saker. Men vi börjar då, jag börjar. Kör. Gör det. Ancient Aliens kanske är ett av de mest absolut kändaste programmet som det sorgliga utbrunna skelettet, även kallat History Channel, faktiskt har. Mellan 40 000 Hitler-dokumentärer och några hundra om Stalingrad så verkar tv-kanalens ägare tycka att det är något som det talas för lite om åt annat håll. Och utan en enda tanke på varför det faktiskt är så. Har ni sett Ancient Aliens? Nej, jag tror bara jag sett den här memen. Ja. Jag tror jag har sett något avsnitt. Men det var väldigt länge sedan och jag har för mig att jag var bakfull. Okej, det är ganska kul bakfull. Det verkar vara någonting med pyramider, för det är på alla trailers i alla fall. Vi ska prata lite om det där. Vi kommer in på det här. Förlåt. Jag fortsätter. Egentligen så heter konspirationen Ancient Astronaut Theory. Och trots att den verkar ganska spretig i sitt berättande, eftersom tv-programmet helt saknar uppfattning om kronologi med flit, så är den egentligen inte... Jag får köra om nu. Fan, hade jag inte satt på jula så är det en jävla kuk. Det här kommer komma med här. Kör om det. Egentligen så heter konspirationen Ancient Astronaut Theory, och trots att den verkar ganska spretig i sitt berättande, eftersom tv-programmet helt saknar uppfattning om kronologi med flit, så är den egentligen inte det, om man bara vet vart man ska börja och vilka sömmar man ska dra i för att få med sig hela rafset på en gång. Forntida astronauter är tydligen den officiella svenska översättningen, men jag vet inte. Jag vet inte om man använder den. I grund så kan man säga att Ancient Astronaut Theory bygger på den skapelsebild av världen som vi har idag. Den bygger på att den skapelsebild vi har av världen idag är direkt felaktig. Vi har missförstått jordens ålder, ungefär som med kreationister, och utvecklingsperioder, och vi har definitivt missförstått livets uppkomst och framförallt vår egen arts storhet. Fråga. Mm. Åt vilket håll har vi uppfattat tidens gång? Alltså, har vi uppskattat att jorden är för ung eller för gammal? Ja du. Jag tror... Bråkar om den. Jag tror inte det finns något definitivt svar där. Jag kan återkoppla till det där när vi kommer lite längre in. Ancient Astronauts egna teori är att människan egentligen är en slavart från en annan art som bor på planeten Nibiru. En planet med en annorlunda omloppsbana som gör att vi helt enkelt inte kan se den i vanliga fall och därför inte känner till den. Oh Jesus. Men alltså, va? Jaha, okej. Okay. Nibiru har jag hört om, jag vet vart. Ja. Gud, alltså det här är så mycket värre än vad ni vet om. Ja, men alltså jag bara tänker så här, vi har ju för fan
Du har skjutit upp ett jävla teleskop i rymden och sitter och glor i det. Hur har vi missat den här planeten? Ja, de har kommit runt det, tror jag. Men alltså, okej. Okay, det är för dumt. Så Nibiru är en sån här planet som inte bryr sig om fysikens lagar. Och typ slingar runt som en jävla komet. Men ändå kör samma. Alltså det är liksom, alltså den fungerar ju lite som en komet uppenbarligen, eftersom den har en oval omloppsbana. För kometer brukar ju köra den här, vad heter det, slangbälleeffekten. Eller elliptisk bana kanske. Ja, precis, elliptisk bana kanske. Jag vet inte. Oj, jag... oj, vilka fina ord. Hon. men man tänker då borde den köra så som kometer gör. För kometer kör ju hela tiden den här att de slungas iväg. Det är liksom, så när en komet kommer in i våra solsystem så åker den ju runt solen, sen slungas den ju iväg ut ur solsystemet igen. Och sen så kommer den slungas in i något annat som slungar den tillbaka. Okej, okay, så vart är den här hemliga planeten, Stefan? Vi kommer till den. Jag är så jävla... Nej, vi kommer inte alls till det här, men vi kommer till någonting. Vi kommer till någonting. Jag är så sugen på att dra att bakom din mamma skämta, men jag är vuxen nog att inte göra. Okay. Man behöver inte vara så vuxen i den här podden. Okay. vi kommer komma in en del på den här teorin, eftersom det är tänkt att bli en mängd avsnitt under poddens levnadstid kring det här. Där vi helt enkelt försöker sy ihop allting. Och till slut är tanken att vi i slutändan har ett fulländat bibliotek som det är tänkt att bli. Men för att göra det hanterbart så kommer varje avsnitt av en viss... ha en viss fokus, och de kommer inte spelas in direkt in på varandra, utan kommer då och då som ordinarie avsnitt, för annars blir mina gäster galna. Som jag har varit ända sedan jag började gräva i det här. Så vi har spelat in nu i 12 minuter och jag är redan rasande. Ja, jag vet. Ancient Aliens, bara för liksom så här kontext till det här, är att jag har ett par kompisar som tror på det här. Har varit en sån här jättestörre grej sen jag var typ 16. Jag vill aldrig träffa de här kompisarna. Nej, det behöver du inte göra det, för jag har slutat hänga med dem också. Det är bara så här att man får en occasional länk där de försöker bamboozla med att typ, kolla det rätt. Och så man bara, men... Mm. En sån klassisk med skarpa färger och så som den är gjord liksom på Windows 98. Mm, men den klassiska är typ, ja, man hittar en massa artefakter typ i Turkiet någonstans. Mm. Och sen så klickar man på länken. Och så finns det inte, det går inte att få reda på vilka artefakter det här är. Och det finns aldrig några follow-ups. Utan det, man bara, det bara... Den är ganska typisk. Artefakter. Ja, vi kommer göra ett avsnitt om problem med falska artefakter. Någon gång i framtiden. Det är ett riktigt problem. Men de här tar ju alla falska artefakter som bekräftelse på att de har rätt. Det är för boomer. Mm. Ja, jag fortsätter i manuset. Därför kommer vi mest snudda på ett visst antal böcker och delar av teorin i det här avsnittet. Och inte gräva oss ner fullständigt på direkten, vilket vi redan har gjort. För även om dessa konspirationsteoretiker har en mental mindblown, så tror jag risken är överhängande att skallben faktiskt smäller av er om vi skulle liksom gräva ordentligt där direkt. Så. Många galaxhjärnor har kommit och gått, och mängder av böcker, hemsidor i grön text och bildförfalskningar och verkligt förfalskade artefakter har följt i efterdyningarna. Men precis allt det här startade egentligen bara med en man och hans närhet till bronsålderns ruiner och historier. Och denna man, han hette Zachariah Sitchin. Har ni hört det namnet? Nej, jag vill veta när han är ifrån. Han är född 1920. Oj. Okay. Mm. Är han död? Ja. Ja, annars måste vi döda honom. Alltså det här går inte. Allegedly. Mm. Han dog lite för sent. Jag menar, va? I alla fall.
Ni har inte hört någon Zachariah Sitchin? Nej, jag tror inte det. Nej. Nej, men förmodligen har vi väl hört någon av hans jävla teorier eftersom det är en sån här galning. Det var det här jag menade med att jag skulle ta er tillbaka till grunden nu. För att det är såna här personer, de... Ingen vet deras namn, men alla kan deras teorier, typ så. Alltså hans namn har väldigt mycket så här Joseph Smith aura. Det är väldigt, ja. Jag vet, de påminner så mycket om varandra, förutom att Joseph Smith var på något sätt ändå kapabel till att... Joseph Smith var mer en fysisk charlatan än vad Sitchin är, för att... Joseph was up to some shit. Position fick inte ligga. Nej. I alla fall, Zachariah Sitchin, född den 11 juni 1920 i det dåvarande sovjetiska Azerbaijan, i huvudstaden Baku, men uppväxt i det som då kallades det brittiska Palestina-mandatet. Det som också år 1948 blev staten Israel. Det finns i övrigt inte mycket nedskrivet om hans barndom egentligen, annat än att han tidigt ska ha fascinerats över den stora mängd arkeologiska utgrävningar i närområdet, något som vi idag kanske helst hade sett att han inte hade blivit. Vilka vi? Vi som sitter här, eller ska du börja tro på det här skiten? Jag känner så spontant, eftersom du väcker mig och ska berätta om det här hela tiden, så känner jag det här ska bli min nya grej och religion i livet, tror jag. Okej, jag fixar lite böcker. Jag har en källa. Det kan vara så att jag till och med kommer länka några PDF-versioner av böckerna i källorna till det här avsnittet. Och så snälla, gör det. Ja, det kommer jag göra. Den boken kommer komma upp alldeles strax. En av dem som jag kommer länka. Det här skulle dock inte prägla hans senare utbildning i någon nämnvärt vad gäller ämnesinriktningar i alla fall. Han ska ha tagit en ekonomiexamen på University of London. Det här kan inte jag bekräfta. Och arbetade med journalistik i Israel, både som reporter och redaktör enligt framförallt egen uppgift. Jag har inte lyckats bekräfta något av det här. Finns det någon som har lyckats bekräfta det här? Nej. För det här, han borde ju har jobbat som det här på typ 40-talet. Ja, det har han ju. Jag har inte lyckats hitta... Grejen är så här att antingen han själv eller någon annan nära honom städat undan väldigt mycket om honom. Alltså det är väldigt svårt. Var han fascist? Nej. Nej, nej. Inte ens lite. Inte vad jag vet. Grejen är så här att mycket undanstädat, men jag tror också att det kan vara på grund av att de som följer honom skriver om hans namn genom den här alien-grejen. Så att sitta och forska utan att typ gräva i faktiska arkiv med liksom personuppgifter blir svårt. Och det finns hans föräldrar är inte intervjuade på någon gång, för att det är så sent i livet som man kommer på det här. Så när folk väl kommer på att shit, det här är en jävla galning, då finns ingen att intervjua och göra en biografi på. För annars hade det hänt, för vi gör alltid biografi på galningar. Jag tänker också liksom att det borde vara enklare att kolla upp de här grejerna liksom. Nej, jag vet. Men man får tänka sig att jag har ändå kollat upp de som debunkar Zachariah Sitchin.
de, inte ens de har liksom någon sån här grundläggande basis för hans barndom. Vi kan bara anta att den har varit okej, okay, för han har aldrig pratat om den. Sådär. Annars brukar han ju vara väldigt kära i att koppla tillbaka till sin bakgrund. Jag tycker det låter suspekt. Det är sus. Men ja, ni kan prova under programmets gång, eller man säger då, att prova googla Zachariah Sitchin. Jag kan skriva ut hur det stavas. Ja, tack. Så kan ni prova och se om ni kan hitta någonting. För jag har ändå försökt. Jag kommer bara bildgoogla, för jag orkar inte läsa med mina ögon. Jag har hållit på sen många år i det här jävla träsket. Ja, men jag ska ju gå med i den här religionen, har vi ju kommit överens om. Ja, jag vet. Jag hatar det. Jag fortsätter då. Jag är lite rebell och kör på Bing istället, hoppas det är okej. Men gud vad söt han var. Han är en liten gubbe. Ja, han ser ut som en liten farbror. Ja. Det är det farligaste med sådana här människor. Jesus, jag tror jag ska trycka ut den här bilden när han står vid en sån här farao-staty och ser lite gullig ut. Mm. Alltså han är så läskigt lik min farfar. Eller hur? Han har så jävla farfar-aura. Ja, farfars huvud alltså väldigt aningen mindre runt. Så att jag tror att jag inte är släkt med den här snubben. Ja, okej. Ja, det är ju bra det. Annars måste Stefan tyvärr döda dig. Nej. Men jag behöver höra med förhör med Toms föräldrar och få allting som hans farfar gjorde. Allt. Oh. Jag behöver ha alla papper. Det är ungefär som jag funderar på om man skulle ringa till hon Barbara som ägde Internationella Engelska Skolan och frågade varför det var så viktigt att de flyttade från Tyskland 1946 och varför de bytte efternamn. Och varför de flyttade ut av sin farsa, vilket jag antar är för att han var nazist. Men why you have to be mad? Jag kollade bara upp hennes Wikipedia-sida och tänkte, okej, för det första har hon skrivit det själv. För det andra, väldigt, väldigt mycket konstigt här i hennes barndom. Jaha, den började 1946 och de bytte efternamn till. Alltså jag har hittat en grej på Twitter. Ja. Som är någon som delar namn med den här gamla historikern. Och han delar bara länkar till Facebook, YouTube och bara Facebook och YouTube-länkar. Jag vågar inte trycka på någon av dem. Nej, gör inte det. Jag vill väldigt gärna. Oh, jag fick en jättesöd gif. Ska vi se. Kan inte jag visa för er nu. Skitsamma. Det här kommer jag klippa ut ändå. men jag fortsätter i manuset då. 1952 ska han dock ha flyttat till New York igen efter egna uppgifter. Och där kommer han sen vara bosatt ända till sin alldeles för sena bortgång 2010. Alltså, det fint uttryckt. Det var i New York som han ska ha jobbat för ett företag som sysslar med olika former av frakt via fartyg. Och på sidan om där intresserar han sig för semitiska språk och arkeologi. Och då framförallt gällande Mesopotamien och Sumerriket samt deras religiösa yttranden. Sitchin sade sig hela tiden ha lärt sig den sumeriska texten helt på egen hand. Och det var i dess lertavlor som han skulle se det som arkeologerna hela tiden hade velat dölja, rymdvarelser. Men gud, vilket konstigt skryt. Arkeologer är väl inte liksom kända för att göra motsatsen till att dölja saker?
Lite konstig grupp att attackera. Ja. Fast alltså så här. Om du har köpt en tomt. Mm. På något ställe där det finns jättemycket arkeologiska utgrävningsgrejer man kan hålla på med. Vadstena. Så ska du försöka göra en vinkällare. Okej. Okay. Fast folk säger, vet du vad, det är en skitdålig idé att du försöker göra en vinkällare här. Mm. Och så du bara, nej, jag tänker göra det ändå. Ah. Börja gräva inom loppet av 30 minuter har man bara hittat en jävla massa grejer. Från medeltiden, bronsålder, what the fuck ever. Mm. Så då måste ju du betala för att det ska komma dit en massa jävla idiotarkeologer och titta på alla de här sakerna och kategorisera dem. Mm. Så jag förstår att man blir lite irriterad. Okej, jag känner igen den här storyn. Vad gör du? Ja, för den är sann. Stockholmaren. Ja, det var en stockholmare som köpte en tomt i centrala Vadstena för, vad är det nu, 10 år sedan säkert. Det har inte hänt någonting på den tomten sen dess. Men han ville ha en vinkällare i alla fall. Byggnadsnämnden sa typ, okej, det här är en jättedålig idé. Alltså, asdålig idé. Lägg en betongplatta och så bygger du ett hus och så lägger du en betongplatta och bygger ett garage. Och så lägg en betongplatta för ett vinförråd eller någonting. Ge fan i en vinkällare. Nej, han skulle ha det. De sa, okej, suit yourself. Och så grävde de ner typ 2 meter. Ja, vi hittade en husgrund. Nej, du får absolut inte gräva en källare. Och då ska man komma ihåg så här, innan han köpte tomten, då fick han reda på att ett, hela Vadstena innerstad är K-märkt. Men det är värre än så. Vadstena är också ett utav UNESCOs världsarv. Du kan inte komma hit och göra som du vill. Det går inte ens att muta grävskopekörargärisen där. Nej. Inte ens det, med kontanter liksom. Kan inte du köra i alla fall? Mm. Nej, det går inte. Så det har inte hänt någonting på den tomten på ett tag. De rev huset, men för det fick han ju göra. För det var ett tidigt 1900-talshus som var helt jävla kört. Men det har inte hänt något. Han kan inte få tomten såld eller? Men det finns ingen annan stockholmare som vill ha den om de inte får en vinkällare. Men det är det här jag menar. Förstår du varför man kan hata på arkeologer som yrkesgrupp efter en sån här sak? Ja, men nu, mina ögon börjar öppnas. Men vi kan dock tacka honom för det han gjorde. För att enligt arkeologerna så gav det en ny bild av den här delen av stan på våran karta, för de har en karta som de försöker bygga från typ, vad är det, 1200 någonting till nu. Och då har de liksom så här, vissa delar saknas, men nu fick de ju en ny pusselbit. Jag hoppas det kostar många miljoner, ditt jävla svin. Slutet gott, allting gott. Mm. Why you have to be mad? It's just game. Jag skrattade så jävla mycket när jag läste om det där. jag förstår. Men arkeologer försöker i alla fall dölja rymdvarelser. För att Zachary Sitchin har läst sumeriska när han bor i New York. På en prom eller något. Zachariah Sitchin var egentligen inte nödvändigtvis först med att släppa böcker kring denna pseudohypotes. Men som jag sa i början så handlar det här om att forma en förståelse för hela fenomenet. Och Zachariah är väl den som till slut hittar någon form av början till deras alternativa historia om människan. Det finns nämligen andra som började redan runt 50-talet att beskriva den.
folk som Sagan och Slokowski, samt den kanske mer allmänt kända galningen Erik von Däniken. Dessa tre väldigt produktiva författare är däremot väldigt mycket mindre sammanhängande än Sitchin. Och de kommer få egna avsnitt, men som sagt, vi... ja, det finns många galningar att ta tag i här. Men alltså, var det här de här andra människorna? Mm. De här inte Sitchin-killarna? Ja. Var det mer så här sci-fi historiker som vad ska man säga, hur ska man... något, för annars fick inte de ligga. Men hur ska man förklara Erik von Däniken? Förutom att han är ett jävligt marknadsföringsfördelaktigt namn. Erik von Däniken är väldigt så här slagkraftigt som tusen. Ja, det liksom man känner igen det. Och sen det är mer att de hoppar mellan olika arkeologiska platser på ett sätt som inte Sitchin gör. Sitchin är väldigt mycket mer fast vid just Mesopotamien, Sumerien, Akkadien. De civilisationerna och deras texter. Men de andra typ, vi säger von Däniken, han hoppar ju mellan allt från Libanons romerska tempel till Puma Punku i Sydamerika till Nazca-linjerna i Sydamerika, liksom Chile. Så han är inte ens inom samma tidsperiod? Nej, han tror att han är det. Okej. Okay. Men han förstår... alltså, det är någonting som är så kul med att han tar upp typ Puma Punku och Påskan och sådana grejer. Erik von Däniken alltså. För att det låter ju som att det är asgammalt, men grejen är ju så att det där är ju senmedeltid, kanske tidig renässans, som de här ställena byggs. Okay. Alltså om man säger enligt eurocentriska standarder. Så jag menar, det, bara för att det ser ancient ut så är det inte antikt. Alltså, men han har ju fått för sig det i alla fall. Så antagligen kom det utan jordningar typ år 1400 och byggde Puma Punku. Och att är inka, indianerna, skitsamma. Fast först var de här i Mesopotamien och byggde saker, precis. Och skrev. Ja. Gav oss kilskriften och sånt. Ja, okay. Jag tror det. I alla fall. Jag försöker bara se logiken i det här och det inte riktigt. Nej, det var därför jag sa att vi skulle börja med Sitchin, för att det finns en logik här. Jag har frågor. Ja, det är jätteokej. Jag ska läsa nästa stycke och sen kan du ställa lite mer frågor. Och ni kan båda göra det. Men för att nu kommer det. Nu. Sitchin släppte sin första bok, Den tolfte planeten, år 1976. I den beskriver Sitchin planeten Nibiru, som enligt sumerisk kilskrift, enligt honom själv, ska vara en planet med en avlång omloppsbana runt solen. Och genom det passerar vårt solsystem var 3600 år. Ja, ni kanske också tycker att det är lite udda att han kallar den just för den tolfte planeten. Och om vi räknar med Pluto, som på den tiden han skrev skiten, så blir det ju ändå bara 9, eller hur? Ja. Jag tror det på ett ord, jag gillar inte siffror. Mm. Han räknar också med solen och månen som planeter. Så att... Hä? Mm. Så det blir 12. Så det blir den tolfte planeten. Nibiru är den tolfte planeten. Ja. Han borde ha kallat det himlakroppar, men han gjorde inte det. Och hade vi räknat himlakroppar i Vintergatan så hade vi inte varit uppe i 12. Men Stefan, han är historiker. Inte astrolog. Nej, han är precis astronom. Astrovetenskapist. Rymdtittare, forskare. Stjärngäris. Han har ju fått lite skit, för han har ju sagt hela tiden att han är ett proffs på sumeriska genom hela sitt liv. Och sen folk som kan sumeriska bara, nej. Nej, men det har ju inte hindrat honom.
Men han känns väldigt mycket som de här killarna som gillar svärd och som lär sig runskrift och börjar liksom översätta bokstäver till runor. Mm. Och man bara... Nazister, vi hade ett annat språk då. Nazister som skriver sina namn på Twitter i yngre förfark. Där har du ju... peak humanity. Och man bara, men alltså, så där funkar inte runskrift. Nej, jag tänker liksom att vi har en språkutveckling som har gått framåt i det här landet. Det är cirka, jag vet inte, 1000 år. Mm. Något sånt. Ja, ja, det kan man säga. Bara en gissning. Mm. Nej, du kan inte skriva i runor kylskåp. det finns ingen under den tiden som visste vad fan kylskåp var. Ja, i alla fall. Ja. Han har nämligen sett något som andra arkeologer och kunniga inom sumerisk kilskrift har missat. Nämligen det faktum att sumererna ska, enligt honom själv, ha räknat in solen och månen som vilka planeter, vilket då gör Nibiru till det 12:e. Som vi alla förmodligen redan vet, så är det inte riktigt sanningsenligt. Det är just på det här sättet man får ihop forntida astronautteorin, genom lite sanning, forcera in lite tveksamheter som inte finns, skarva på en egen tolkning med lite biltematejp och så voilà, den 12:e planeten med färdiguträknad omloppsbana träder fram. Jag tycker det låter lite rimligt fortfarande. Jag är inte helt, helt på er sida. Vet du vad det avsnittet heter? Berätta. Mm. Den där gången felöversatt kilskrift blev en världsomfattande konspiration. Vi ska prata lite om det. Jag är tveksam till att vi aldrig har sett den här planeten ens när vi har tittat ut genom Hubble-teleskopet på andra galaxer. Man kan ju tycka att det är lite convenient att den kommer 3600 år, var 3600 år, när den tidigaste sumeriska kilskriften vi känner till råkar vara just ganska exakt då. Ja, men det jag tänker också, det är ju liksom att för att det här ska funka så borde det ju vara så att den här planeten lyckas konstant röra sig utom synhåll för oss. Ja. Med alla de här komplicerade rymdverktygen vi har idag. Mm. Men kommer du som ihåg... vi kan vrida på och titta åt alla jävla håll och kanter. Mm. Men jag kanske kan dra tillbaka det här lite till något mer mainstream. Kommer ni ihåg att man pratade om planeten X? Ja. Att det är anledningen till att Uranus har en tilt, eller vad säger man, en Uranus ligger lite mer diagonalt, om man säger, i det heter någonting typ solsystemsplanet, vad heter det? Ja, men det ligger lite så här diagonalt, för polerna ligger liksom inte rakt. Jag tror att Uranus ligger som den gör så att namnet ska passa. Mm, ja, okay. Säger man inte Uranus? Brukar säga Uranus. Jo, jag vet. Ja, Karin kommer direkt ur den här Herman Hedling-serien. Alltså, är man Ragnar? Saken hon säger om det här nu, det kommer bara vara rakt ur en Jonas Danell-serie. Det är Herman Hedling. Fantastiskt. Jag har inte läst Herman Hedling. Nej, men det du sa precis var som att det var från den serien bara. Grejen var ju så här, man hade en tanke, eller vetenskapsmännen hade inte den tanken. Utan andra hade den tanken att det fanns en någonting, eller det man hade som vetenskaplig tanke var väl att det finns någon form av
gravitation som påverkar Uranus på ett sätt som gör att den liksom lägger sig på det här sättet. Det var många fringe-teoretiker då som tänkte att det var en planet X. Det här har ju väldigt många ancient astronaut theorists tänkt att men det måste vara Nibiru. Om man är logisk, så varför tiltar inte vi allihop så? Alltså, varför bryr sig om det finns en till planet? Vad gör det för dem egentligen? Nej, det handlar bara om att de kan peka på Uranus och säga så här, kolla, vi hade rätt hela tiden, den är Nibiru. Men alltså, jag förstår inte vad det är för viktigt med att den här planeten existerar. Nej, är det liksom vi kommer till det. Var 3600 år så kommer den tillräckligt nära jorden för att de här aliensarna ska orka engagera sig i och åka hit. Mm. Ge oss något jävla skit vi inte vill ha. Nej. Mm. Men kolla så här, vi kommer till det. Jag kommer svara på dina frågor alldeles strax. Det kommer du inte göra. Nej, men jo, jag kommer försöka. Lycka till. Mm. Tack. Jag har för många. Mm. Ja, ska vi se. Jag ska bara leta upp en bild nu. Jag ska bara se den bilden här. Åh nej, jag råkar klicka på länken. Vad är det? Jag kom någonstans. Jag backade ut därifrån. Nu ska vi se. Man kan inte ladda upp bilder i den här chatten, tror jag inte. Men man får lägga in länkar. Okej, så här kommer en bild. Alldeles strax. Jag fortsätter. Det finns mer att diskutera kring det här och vi ska göra. För jag tänkte nämligen att jag avslutningsvis ska plocka isär det Sitchin säger i sina böcker och visa med vilken lätthet man kan kolla upp det här på. Men jag tycker att vi fortsätter lite först om Nibiru och vad planeten är för någonting egentligen. Har ni någon gång råkat se ordet Anunnaki när ni slösar för konspirations-YouTube eller liknande? De brukar porträtteras så här, och nu kommer en länk till en bild som ni jättegärna får trycka upp. Laddar inte. Nej. Jag fixar en annan då, vänta. Helvete. Den då? Ja. Hej, jag hör inte er igen. Va? Det finns mer saker att diskutera kring det här och det ska vi göra. För jag tänkte nämligen att jag avslutningsvis skulle plocka isär det Sitchin säger i sina böcker och visa med vilken lätthet man kan kolla upp det här på. Men jag tycker att vi fortsätter lite först om Nibiru och vad den planeten är för något egentligen. Har ni någon gång råkat ut för ordet Anunnaki när ni slösar på konspirations-YouTube eller liknande? De brukar porträtteras ungefär så här, och nu kommer en bild i chatten. Med örnhuvud bara. Nej, vänta, det finns en till. Jag ger en till. När man kollar på sådana här typ topplistor, typ worst, eller typ most historical. Ja, det. Jag ska förklara varför de är ett bra skick. Nej, men. Det ser ut som en klocka på sig. Mm. Men det har han också. Mm. Du ser ju att det är en Apple Watch. Men de har en form av klocka på sig. Men det är en utav anledningen till att det används som en Anunnaki. Just för att klockor fanns inte då, utan människor levde utanför tid och rum. Eller nej, vänta. Det gjorde jag inte alls.
I alla fall. De hade ingen Apple Watch i alla fall. Som hade. Nej, det hade de inte. Det här är i alla fall någonting som är väldigt vanligt i den kretsen. När du kollar typ så här topplistor på YouTube exempelvis med typ strangest historical artifacts eller någonting, eller strangest historical mysteries eller någonting, och ordet Anunnaki dyker upp, då dyker alltid de här avbildningarna upp också. Oftast. Det finns en förklaring till det. Anunnaki i alla fall. Det kanske är ett av de orden man ser absolut oftast när det handlar om diverse konspirationer gällande allt från Egypten till Mesopotamien. Och jag ska säga det till alla som tror på den här teorin, att Egypten och Mesopotamien är inte samma ställe. Bara så ni liksom är med. Och det förekommer nästan alltid just i forntida astronauter. Anledningen är att Sitchin skriver i sin bok Den tolfte planeten att dessa som bor på Nibiru, att det är dessa som bor på Nibiru och att det är dessa som är våra egentliga slavmästare. Sitchin argumenterar starkt för att dels så nämns dessa i de sumeriska texterna, och ordet i den sammansättningen verkar dock inte alls förekomma, och att det skulle betyda något i stil med folk med eldiga raketer eller något liknande. Hur har Phrasing. Sumererna ett ord för raket, undrar jag? Det finns många frågor där. Ja, men det är väl ungefär här vi börjar diskutera de här felöversättningarna som avsnittet bygger sitt namn på. Ja, det kan man ju undra. Men man kan ju börja med så här. Anunnaki i sig som ord är inte så konstigt. Det går att sätta ihop i sumeriska. Det är mest för att Nu är ju exempelvis deras liksom gud eller gudinna. Och An är ju prefix. Alltså grejen är så att det Sitchin har gjort är att han har läst fragment och sen satt ihop ord som kanske inte är en korrekt ihopsättning. Förstår jag menar? För även om man har läst sumeriska så förstår han inte det här med prefix och det här med mening av ord. Han kör lite ord i pyttipanna och sen tolkar det som kommer ut. Ja, och sen när han väl har fått ihop ett ord, så när han ska separera ordet och ta varje del för sig, så separerar han dem i fel del. Och då blir det så här. Så han gör helt enkelt som när man ska försöka prata så här turisttyska med folk. Ja, lite så. Noll jävla koll på grammatik, men ja. Du kan typ fråga någon på halvknackig tyska, vart ligger tågstationen? Ungefär. Okay. Det är lite så han gör, fast han argumenterar för att det här är korrekt. Nu vill jag höra dig fråga efter tågstationen, kanske. Ja, fast jag läste faktiskt inte tyska, jag läste franska. Då blir det ännu mer turisttyska. Men jag vet att tågstation på tyska är Bahnhof. Mm. För det brukade tanten i spårvagnen säga när man åkte förbi resecentret. jag läste tyska i 6 år eller någonting, 5 år kanske. Och det enda jag fick med mig från det var diverse termer som nazister säger, och Ich habe ein Panzer gesehen från Battlefield 1942. Och kartoffel. Kan inga tungtvistare som är Fischefritz, Fischfresche, Fischefresche, Fischefisch, Fischefritz. Nej. Nej, jag pratar inte get on my level. Nej. Nej, jag tänker inte utmana det här överhuvudtaget. Jag kan... Kvartstysk! Jag har den här grejen. Stefan har en liten kuk. Jag har den här grejen. Det är mycket bättre på att läsa tyska än vad jag någonsin skulle vara på att prata det. Jag förstår det bättre när jag ser det i text. Fegis. Fegis. Du bist kaputt. Fegis. Vadå då? Säg det då.
Säg det. Vad? Säg vad? Den där Fritz Fischer. Nej. Ja, jag är en fegis. Jag kan skriva ner den så kan du träna på ett nästa avsnitt. Nej. Ja, absolut. Jag ska dra den som bonuscontent nästa avsnitt. Till Patreon. Gud vad arg det blir. När jag hetsar om att du är fegis. Det är så jävla odräglig. Jajamän. Jag fortsätter. Han har dessutom gett sig själv friheten till att i sina senare böcker tillskriva dessa Anunnaki rent bibliska element. Så som att de är det som Bibeln kallar för Nephilim, vilket skulle förklara deras jättelika storlek eftersom Nephilim betyder just jätte. Men han påstår också att det skulle betyda de som från himlen kom, vilket blir oerhört passande givetvis att det var översättningar han hittade. På det sättet så lyckas han helt enkelt väva ihop hela området samlade religioner under cirka 4000 år. Mm. Alltså han verkar ju vara någon form av historieskråets svar på frikyrklig. Ja, är det inte så här de flesta religioner blir till? Man tar lite här och tar lite där och sen gör en egen teori. Jo, men det är där jag menar, han är lite bättre än vad religionerna själva är. För att religionerna som är där, de har ju mycket likheter. Det har ju den sumeriska tron, som jag inte har ett faktiskt namn på, förutom att deras gud är Nun, är att bland annat så har det ju, jag vet inte om ni har hört om Gilgamesh i påset. Jo då. Och där har ni ju väldigt många referenser som kan dras till Bibeln exempelvis. Det har ju en syndaflod bland annat. Och lite sån här grej. Så det finns absolut kopplingar. Jungfrufödsel är väl ganska vanligt också i liksom de flesta religioner. Ja, den är också väldigt vanlig. Och väldigt mycket från Gilgamesh i påset kan man hitta i de flesta abrahamitiska religioner som ändå allihopa dyker upp här i samma område, dock några tusen år senare. För vi ska komma ihåg det att när Gilgamesh skrevs, alltså när sumererna skrev Gilgamesh, det är 3600 år före vår tideräkning, där man förut kallade det för Jesu födelse. Det är ändå 2000, ja det är 3600 år före kristendomen egentligen. Det är ju åtminstone 2600 år ungefär innan romarriket föds som ett kungadöme, långt innan liksom republiken. Det är ändå ganska, judendomen är väl äldre i och för sig. Men det är fortfarande kanske 1000 år innan judendomen som det här skrivs. Alltså på något sätt det här konceptet tid och hur långt det här är. Alltså det är närmare, Jesu födelse är närmare oss än vad den är sumererna som skrev Gilgamesh. Ja, det är ganska fakt. Men alltså jag tänker liksom att de här temana i Gilgamesh-eposet som har överlevt och tagit sig in i Bibeln, det är ändå ganska starka teman som folk känner igen eller liksom blir berörda av. Ja, och vi har ju exempelvis då den här syndaflodsgrejen. Det tror sig vara förmodligen någonting som har hänt på något sätt. Alltså sen att det har överdrivits i beskrivningarna eller så här, det är en annan sak. Det är förmodligen ett kataklysmiskt event som har hänt för att vi har sett den storyn dyka upp oberoende av varandra. Så det finns ju någonting i det. Problemet är ju bara att det Sitchin gör är att han tar allting inom 4000 år och bara, det är samma sak.
Och det är genom det här. Det hände ingenting i kulturen på de här fyra nej. Åren. Nej, allt var bara sandöken som vi känner idag. Och det var precis likadant hela det tiden. Det är nästan som att det finns en rasist. Människan är inte en art som utvecklas överhuvudtaget. Nej, det är nästan som att det finns en rasistisk underton här. Vi kommer dö. I alla fall. Så vad gör de här galna gudajättarna egentligen? Jo, de samlar nämligen guld i vår atmosfär. Varför? Om de... Nu kände jag. Kan jag få känslor här. Kan du hålla dem, bälta dem en stund? Där kommer det. Jo, för de samlar nämligen guld i vår atmosfär. Men eftersom de hade en pinne i röven och ansåg att det här viktiga... den här viktiga och ädla metallen som var en förutsättning enligt Sitchin för deras arts överlevnad på Nibiru, så skapade man människan för att utföra det arbetet då man ansåg sig stå över sådant slavarbete. Kapitalismens klor kan ha kommit till Nibiru och i sådant fall så har det redan tagit över galaxen och det är dags för oss andra kommunister att gå hem. Vad fan, nu kommer jag mardrömma ju. Ja. Får jag ställa? Ja, du får koppla loss bältet. Okej. Om det är så här att den här överlägsna alienarten som vill ha allt vårt guld. Alltså är det liksom att de har skapat oss för att vi ska gå runt och samla in guld i atmosfären åt dem. Ja. Okej. Okay. Hmm. För i så fall har jag har bara en fråga. Företag som till exempel Lundin Gold. Kan det vara ett jävla waste of time då, eftersom vi tydligen kan utvinna guld ur tomma luften? Ja, det finns lite hål i den här teorin. Det gör det, va? Jag kände känslor nu. Ja, för jag tänker så här att jag förstår att många människor på den här jorden har olika uppfattningar om livets uppkomst, om jordens uppkomst och om evolution och sådana grejer. Det här är lite far beyond that. För att nu ska du komma ihåg att det finns noll bevis för det här. Det är liksom, alltså grejen han skriver ut där som det mest självklara som finns. Jag läste den 12:e planeten. Och det är liksom... Varför då? Ja, jag gjorde det i början av min debunkarkarriär. Så typ när jag var 16 eller något. Varför hatar du dig själv, Stefan? Nej, det var... Jag skyller på min bibliotekarie. Var du ett jobbigt barn inne på biblioteket? Nej, men vi var ju med i samma rollspelsförening. Och då hade han sett någon gång att jag satt och googlade och där. Och sa han så här, du vet att vi har ett par böcker som inte är för utlåning, men som liksom ligger kvar. Jag bara, aha. Och då sa han, ja. Bland annat Sakurai Sitchins Den tolfte planeten. Och sen läste jag den, blev svinarg och sen så har jag aldrig slutat med min korståg. Riktigt bra origin story. Men i alla fall. Så, ja, det, alltså, det är det han tänker att... deras grej är att de använder oss som en slavras för att liksom samla guld. Men alltså hur kom man fram till att det var just guld som var det viktiga här och inte järn eller... Jag tror inte det finns så mycket järn i atmosfären kanske. Så om jag minns rätt så tror jag det har med att göra att när Sakurai Sitchin argumenterade för det här, då ska vi komma ihåg att vi inte hade den typen av elektronik vi har idag. Så vi hade inte någon direkt egentligen användning av guld annat än att det är bling.
Så jag tänker att han tänker att den onödiga brytningen av guld i den mängden vi bryter guld skulle förklara ett annat. Varför lyssnar vi på sådana galningar? Dock är det ju så här att guld är faktiskt den metallen som vi vet, to our knowledge today, leder ström bäst. Jag vet, men när han skrev det här 1978, då hade vi inte riktigt samma typ av användande av guldet i elektroniken på kretskorten. Det kommer ju då, men det är inte allmän kännedom. Och vi får tänka på att Zechariah, han jobbar på en prom och skriver om sumeriska texter. Han vet för fan ingenting om kretskort och guld. Vad för sin tid? Nej, ja. Ja, jag vet inte om han är före, efter eller bara inte med i vår tid. Han har en egen tid som han vill ha i. Det blir bara värre ju längre man går i den här teorin. Alltså, för jag menar, det är det jag tänker att han gör. Han slänger ut den här ordbajseriet. Sen skriver han typ 14 böcker till. Och sen försöker han liksom förklara sitt ordbajseri hela tiden. Det är därför han drar in Bibeln och det här. För att det är mycket lättare att bara använda sig av metaforer som ingen förstår. Förutom, det är jobbigt när det kom teologer. För att då blev det problem med de här bibliska jämförelserna. Vi kommer till det också. Ska vi se. Det är mycket att packa upp här. Jag vet, jag har gjort så bra jag kan. I det skrivandet. Men jag fattar fortfarande inte guld i atmosfären grejen. Nej, det är många som inte förstår det. Jag fattar. Ja. Jo, det är ju så att du pratade om det innan. Det här elaka rymdkapitalismen. Det är något megakorp som har tagit över all liksom utvinningsrätt i Kuiperbältet och allt sånt där. Alltså att de här småföretagarna, de måste gå till mindre rika liksom ställen som till exempel i jordens atmosfär. Det är totalt logiskt, tycker jag. Men alltså, nej, där fattar jag. Jag fattar kapitalism. Åh, nej! Wake up. Wake up, Shibal! Jag förstår kapitalism och hur den funkar. Det jag inte förstår är hur fan utvinner man det här guldet från atmosfären? Men kolla här, Karin, de har magiska laserverktyg. Jag vet inte om vi ska... Nej, alltså jag... Men har du sett hur de har format stenarna i Puma Punku, eller? Det är ju laser, alltså. De smälter i skiten. Ja. Nej, men alltså, varför gräver de bara inte upp guldet från marken? Jag vet inte. Det är ju mycket högre koncentration där. För att det är inte lika coolt. Okej, okay. Ja. Det låter inte lika bra i hans böcker. Skitsamma, jag fortsätter nu. Du blir bara arg på mig. Ja, för att jag känner att jag borde kunna svara på det. Men du tänker på sådana frågor som ingen annan tänker på. Jag vill bara veta hur det funkar att utvinna guld ur tomma luften. Av anledningar. Han kanske tänkte skriva om det en dag, men han dog innan det. Så att vi vet inte. Utan nu är det upp till alla andra jävla galningar att försöka sätta ihop det ännu bättre. Och det går inget vidare. Ja, men jag får såna jävla bara alkemivibbar av honom. Ja, men det är väldigt mycket alkemi där. Det är mer alkemi ju längre vi kommer gå i den här teorin än du tror. Vänta bara tills vi kommer till Daniken och folk. Jesus. Han är för gammal för alkemi, känner jag. Han är så gammal att han inte finns längre. Okej. Okay. Jag fortsätter nu. Ett problem är just Zechariah och kanske en hel del av de som den här subserien egentligen kommer handla om är att vi inte känner till allt för mycket om deras egentligen privatliv, vilket gör det svårt att egentligen måla ut många av dessa som riktiga svin. Men i fall som dessa så får man helt enkelt kolla på vad det illa de gjort orsakat och vilket syfte man har gjort det i, och om det är medvetet eller om det är omedvetet. Jag kan helt ärligt
säga rakt ut att Zachariah gjorde det här med uppsåt och med flit, och han har aldrig rättat eller ändrat något under hela sin ruttna karriär. Men han står ändå för vad han tror på. Ja. Respekt. Trots att bli motbevisad flera gånger, ja. Det är när det blåser så hårda som man liksom, det är då ens övertygning testas. Är inte det här exakt samma grej som nazister känner? Det här är ju hela arken i alla hjältesagor. Mm, eller hur? Det här är ju prövningen som han står inför. Vår hjälte och nationalskald Zacharias. Åh nej, jo, det är väl klart att fan att Sitchin skulle göra sig själv till en jävla hjälte i det här. I alla fall, jag läst jättemycket om så mycket jag kan om Zachariah, men även hans dotter, han fick tyvärr avla av sig. Men hans dotter säger ju också typ att han vägrade, alltså han var konsekvent, även inför henne liksom vägrade släppa där. Så ja, han är konsekvent. Jag vet bara inte om han är en jag får mycket pengar för det här konsekvent, eller om han faktiskt trodde på det. Jag antar att han tror på det någonstans, och sen bara antar att alla andra, inklusive sumererna själva, tolkade deras egna texter fel. Men de var sheeple, de var ju slavar till aliens. För någonting jag kan nämna är att någonting som är kul med just den sumeriska kilskriften är att sumererna var så stolta över att de hade kommit på ett sätt att skriva att de lämnade en egen ordbok. Ordbok. De lämnade i hur man tolkar sumeriska. Det innebär att så länge du kan liksom grundkodningen i sumeriska, om man säger det, alltså det vill säga att det man, alltså vad heter det, när man avkodar dechiffrera. När man dechiffrerar liksom grunden, så har man liksom en, så finns det liksom en, det finns en lertavla med hela språkets grammatik på. Och i den lertavlan förklarar de bland annat om hur man sätter ihop ord. Vad att vissa ord har en viss mening i en viss, i ett visst sammanhang. Och hur man tyder på mening. Och bla bla bla. Grejen är så här att de har gett oss allt det. Vi fick det, va? De var här. Tolkar. Just. Och det är liksom för att de är förmodligen så medvetna om att de är just då en av få grupperingar i världen, eller i deras omvärld i alla fall, som faktiskt använder sig av skrift. Så det är förmodligen så att de skapade de där lertavlorna för att kunna dela ut till sina handelspartners exempelvis. För då kunde de lära sig sumeriska, och då kunde man skriva kontrakt. För du ska veta det här, att så fort vi fick ett skriftspråk så blev det byråkratiskt direkt. Omgående började skriva lagar. Det fanns direkt instiftade sin skola. Det är liksom, det finns, vi har typ 300 lertavlor som är en skoluppgift. Där en person har suttit och stavat fel i 299 lertavlor. Och sen så har han fått en rätt. Okej. Och den lertavlan handlar för övrigt om en uppgift om en lärare som blir mutad, vilket är intressant att det är den första skoluppgiften vi gör. En annan skoluppgift handlar om så här, om Kalle har 2 äpplen och Arne har 3, hur många äpplen har vi tillsammans? För att man var intresserad av matematik samtidigt, så att Vi har aliens. Men vi har alla de här lertavlorna. Vi behöver inte gissa. Det är liksom, det är så här, typ när du läser hieroglyfer från Egypten, då kan det ju finnas ett viss mån av krav på att tolkning. Och där kan man ju tolka fel. Liksom. Men det går inte att tolka fel här.
Det... Men alltså jag tänker att skillnaden mellan kilskriften i Mesopotamien och hieroglyferna i Egypten, det är väl att hieroglyferna, de ansågs vara heliga. Och det var inte till för allmänheten, medan kilskriften mer var ett verktyg för alla, som alla skulle kunna använda. Ja, ja, absolut. Men det är ju också, det är förmodligen därför de lämnar efter sig just hur den här fungerar. Ja, men precis. Ja, men för det gjorde ju inte prästerna som höll på med hieroglyfer. Det var, det var ju det som gjorde att de stod över allmänningen, liksom. Ja, men det är det jag menar, att när vi läser de här språken, då blir det ju så här att okej, det här språket har lämnat efter sig hur man för sig det här språket. Det här har inte gjort det. Då blir ju givetvis att hieroglyfer gissar vi på. Och det är fullt av gissningar på hieroglyfer i Ancient Aliens, tro mig. Men det lär väl vara i historieskrået i stort. Ja, ja, det är det. Men de här är så fucking wild. Vi tar dem i ett annat avsnitt. Bitches be wilding. Ja, ja, men det finns helikoptrar och det finns glödlampor och grejer. Det, vi, i alla fall, sumererna lämnade sitt språk med ordböcker och grammatikböcker och allting. Och med grejen är så här att när Zachariah Sitchin skrev det här så hade vi de lertavlorna. Det var inte så att han lärde sig det här när vi inte hade de här grejerna. Utan han bara sket i, helt enkelt. Ja, så argumentet jag skulle vilja framföra är att sådant här, oavsett hur löjligt det kan låta, orsakar enorm skada för bland annat de ämnen det berör, som arkeologi och historia, men även eroderar förtroende för andra vetenskapliga institutioner. För man kommer inte undan det faktum att det här har blivit en ganska stor industri och det har samlat på sig en hel hög med grifters som tjänar pengar på folk som vill se det fantastiska snarare än att inse att vår värld redan som den är ganska fantastisk. Det är lite så jag känner. En sak man däremot kan kölhala honom för är hans påstådda kunskaper om den sumeriska kilskriften. Han gör flertalet ödesdigra misstag i sina översättningar som kan förklaras med att han inte verkar ha förstått hur man sätter ihop ord eller hur prefix och ändelser fungerar. Och för att man relaterar. Och för att vara en man som är så kallad lärd i språket, som han gärna påpekade, så är det ganska imponerande då sumererna själva har lämnat oss en undervisningsbok i deras eget språk. Du behöver inte ens ta det från en arkeolog. De har berättat för oss själva hur det här språket fungerar. Och det är så man vet att det är en grift på något sätt. Jag vet inte hur mycket en grift det var för Zachariah, men han levde ju på det här ändå. Trots det så har Zachariah Sitchin lyckats med bedriften att få vara med i flera olika stiftelser och organisationer och därmed säkra sin plats i framförallt massmedia och det offentliga rent generellt. Inte minst via sensationslisten TV såsom History Channel och sin Ancient Aliens. Början av 1900-talet till sena 1970-tal så präglades alternativmedia av såna här historier hela tiden. Dessa typer av fringe-tidningar var det som egentligen tog upp dessa historier som Sitchin och Daniken bland annat skulle släppa böcker om. Var det samma sorts tidningar som hade såna här artiklar om folk i Sydamerika som hade Jesus på sina bröd, eller när de rostade bröd? Ja, du har ju den här typen av tidningar. Typ Weird Tales och såna här grejer har ju funnits. Ja. Och liknande tidningar kom ju under 70-talet. Vi hade väl parodin på den är väl en ding-ding-värld, men i alla fall det fanns mängder av sådana här tidningar som pratade om kryptologi och spöken och ufon och bla bla, och de blev ju alltid publicerade i de här. Jag ska försöka ta fram lite exempel till nästa gång vi pratar om den här teorin så kan man få se på det. Men är det inte så att i USA så har man en lite annan tabloidkultur än vad vi har i Sverige,
Så där så har de här jätte... Alltså det är som alla Aftonbladet plus artiklar på schack. Ja, men alltså det har ju... Vad kan jag dra för exempel? Jo, kan du dra exempel så här. I X-Files eller Arkivex så prenumererar ju Mulder på sådana här tidningar. Mm. För att, du vet, han, inte för att han ska ju framstå som en sane skeptiker eller något, men grejen är så att han prenumererar ju fortfarande på dem, för att han är ju fortfarande intresserad av det finns fortfarande med. Tänk dig typ som i Sverige hade vi för damtidningar, eller herrtidningar menar jag, det är typ Slits och Café och sådana grejer, fast istället för det här så är det Alien och Monster, och så har du liksom Bigfoot Hunts och liksom UFO abductions och sådana grejer. Och så är det liksom en veckostory om sådana skit. Lite The Sun. Eller vad heter det? Jo, Sun heter det. Den här brittiska tabliden. Ja, The Sun. De är också sådana här fantastiska. The Sun, fast liksom mer fantastisk ändå. The Sun på schack. Det är som att alla på The Sun har dragit en jävla massa amfetamin. Fyra dagar. Ja, precis. Och sen bara dragit ut till Utahs öknen där det finns en kvinna som heter Marjorie, och hon har minsann blivit kidnappad av utomjordingar. Eller så har hon sett hattifnattar. Det är liksom... Och gift sig och blivit gravid. Ja, jag vet. Och så har du typ så här, då så har du den här ranchägaren i Texas. Han är helt övertygad om att Skinwalker Ranch. Ja, han är helt övertygad om att det är El Chupacabra som äter upp hans kor, typ, eller suger blod ur hans kor. Men jag menar, den här typen av tidningar säljs oftast på bensinmackar och folk liksom tar upp det. Så här, folk tar det oftast inte seriöst, men det finns ju folk som gör det också. Det är ju liksom det som hela X-Files bygger på, den här idén. Att de här tidningarna egentligen kanske har rätt. X-Files är en dokumentär, tack. Ja. Säg aldrig så här igen i min podd. Det gör ont på en sån nivå. Nej. Snacka inte skit om det. I alla fall. Dessa typer av fringe-tidningar var det som egentligen tog upp dessa historier. Och Sitchin och Denikin bland annat kunde släppa böcker om dem. Bla bla. Så det här får en helt annan spridning än tidigare. Och liknande konspirationer är vanligare än någonsin. Tack vare internet. Även bland folk man annars brukar tycka är ganska vettiga. Det här är ju någonting vi ser mycket mer idag, kanske runt andra konspirationer. Typ vaccinkonspirationer. Och kanske konspirationer om att staten är ute efter dem är vanligare idag nästan. Prins Charles en vampyr. Va? Prins Charles en vampyr. Ja, ja, den har du också. Men det har ju... Fast han ser ju ut som en... Jag kan inte riktigt argumentera emot det. Och han har köpt hus i Transylvanien och varit med på Rumäniens reklamfilmer för Transylvanien. Ja, men jag visade ju för min skotska vän, så visade jag en bild på Nosferatu. Och hon är ju skräckfilmsfantast som jag. Men hon sa ju bara, det ser ut som Prince Charles. Och jag bara, ja. Eller hur? Det är sant. Wake bra, up. Bra källa. Men ja, var det samma skotska vän som skickade den jävla den här läsken till dig? Mm, jag har kvar den läsken i kylen, jag har inte vågat ta ut den. Jag vet inte vad det är. Det är weird. Det var ju också det var ju chipsen vi fick som hade smak av brunsås och korv. Mums. Brown sauce and sausage. Och sen så var det brown sauce. Fan, var det brown gravy heter det väl? Eller? Nej, det är skotsk som heter brown sås. Kockens egna bruna sås. Ja, men fy fan. Men jag kommer inte ihåg vad den andra chipsmaken var. Gud, vad var det? Det var också något jättekonstigt. Det var så här, typ, varför gör man haggis chips? Haggis var det. Ja, just det, haggis var det. Men i alla fall... Så jag, alltså grejen är ju så här att om vi säger typ idag kanske inte den här teorin känns lika spridd som den gjorde när jag började med det här. Men idag är andra konspirationer spridda istället. Du har ju
antivaccin eller ja, vaccinkonspirationer. Och du har ju QAnon, alltså att, liksom att du har en deep state som på något sätt jobbar emot alla med nationella känslor. Väldigt mycket känslosåser här. Du har ju lite sådana här konspirationer som är liksom, de låter mer logiska men är precis lika psykotiska som de här. Det är ju bara att de här har lite mer fantasi. Jag vet inte om jag skulle säga att det är mer eller mindre fantasi. Jag skulle bara säga att de drar åt olika riktningar. Ja, alltså anledningen till att jag vill ta upp den här är för att jag pratar väldigt ofta, bland annat i Simpörna, men också på Twitter, om det här med sekter och dödskulter. Och då tänkte jag att det som är bra med Ancient Aliens är att den har exakt alla de här grejerna som de andra har. Men den har aldrig gått liksom till att bli en dödskult. Och om du säger typ Donald Trumps fascist-supporter som gick med i QAnon, det är ju en dödskult. De var ju beredda att dö för det här. Det är liksom, och då kan det vara ganska skönt att höra att det finns galna teorier som inte slutar med en dödskult än. Jag tänkte precis säga det, än. Ja, precis. Ja, det här kan jag också balla ur när som helst, men de har åtminstone haft typ 70 år på sig och inte alltså, gjort det. Jag tror att om man ger det lite tid så kan vad som helst bli en dödskult. Jag menar, jag tar bara exempelvis den här Facebookgruppen Dagens Homeopati. Den är inte många år därifrån. Nej, oh, det är... Vad är det här för Facebookgrupp? Fantastisk Facebookgrupp. Jag brukade posta lite screenshots från den på fredagar. Ja, just det. Du gjorde det. Mm. Varför har du slutat med det? Tog bort Facebook. Ja. Oh. Vad hette den? Dagens Homeopati? Dagens Homeopati. Men man måste, det gäller att vara diskret om man vill bli insläppt. Okej, så jag kommer inte bli insläppt. För det är väldigt liten chans. För att jag är ju känd för att dissa Wolverine och Jenny Coast. Ja. Jag grävde ju fram att hon äger den skolan hon är utbildad på. Mm. Justice International. Registrerat i Kanada. Jag har tre kanadenska bitches på det, men Jenny Coos också med. Jag har alla de företagsfamiljerna. Hon vill inte svara på mina mejl. Tycker jag är lite tråkigt. Dålig stil. Karin, kan inte du börja med en sån där? Vadå, att bli girlboss? Ja, och bara råna folk på pengar. Men jag är ju redan girlboss. Man kan ta en nivå högre, bli typ landstingsråd i Stockholm. Jag har ingen lust att bli Svenonius. Okej. Vi fortsätter då, eventuellt. Mm. Har man svalt ett bete så sväljer man gärna mer. Och Sitchins idéer har börjat dyka upp lite runt omkring, men kanske inte rakt av. Spår av det finns överallt. Och populariteten i dessa böcker har något av en all time high just nu. På grund av den nya vågen av konspirationer givetvis. Det jag egentligen vill göra med det här är att prata om en sorts rörelse som i alla fall idag är relativt ofarlig till andra liknande rörelser med liknande mönster. Det handlar om att visa på att de här mönstren är något vi ser om igen. Förutom just att det här handlar om aliens och en egen skapelseberättelse utifrån bibliska texter bland annat, så är det ju exakt samma mönster som vi ser i dagens rörelse, sekter och kulter. Du kan egentligen checka av precis samma checklista för båda, men den har inte visat sig leda till några kuppförsök ännu och inga MLMs vad jag vet. Men det kommer jag inte jag offra en punkkulla på i alla fall. Jag är ganska säker. Alltså, om man bara ger mig några dagar att leta så hittar jag en MLM som handlar om det här. Typ, sälj kattguld. Typ, så Anaki blir nöjda. Jag vet inte. Zachariah Sitchin
som namn är egentligen inte viktigt för rörelsen i sig, men det är viktigt att förstå vad han har orsakat eller vad han gjorde. Han höll fast vid det här hela sitt jävla liv och hans vantolkningar var fullt medvetna. Alla hans böcker efter den 12:e planeten är ett sätt att bygga ihop ett robust narrativ som är svårt att förneka för den oinsatte, och då är det för den troende att bara börja bombardera med påståenden, så kallad sea lining eller sjölejons tekniken. Klassiken är skrik högst och snabbast likt Ben Shapiro och vinna argumentationen. Och det är lite så de gör. Om man pratar med en sån här, då börjar du bara få massa YouTube-länkar postade till dig. Och så är det typ, alla länkar är en video på 4 timmar med någon som har använt Microsoft SAN. För att de inte vågar prata själva. Så var det med en av mina kompisar. Sen länkar jag honom en dokumentär som heter Ancient Aliens Debunked. Och då sa han, vad fan vad lång det var, 3 timmar. Jag bara, men det är ju typ alla videos du skickade mig. De är ju minst 2,5 timmar av någon som har använt Transcribe med Microsoft SAN. Men de har ju faktiskt något att säga. Jag bara, det har den här med. Om du bara ger en chans. Jag har däremot svårt att låta saker vara som ni kanske har märkt. I just det här träsket tänker jag göra som Sitchin och påstå att jag är något av en expert samtidigt, faktiskt. Så det jag har gjort, förutom att prata skit om lilla svinet, är att jag faktiskt letat upp ett sätt för er att källkolla det mesta kring det här själva. Och det kommer att finnas länkar i beskrivningen på det här avsnittet och uppladda på hemsidan alladessajävla.com. Däribland en sökbar databas för sumeriska termer där du kan leta reda på där de säger, om det de säger finns i några av de här många hundra lerplattorna som vi faktiskt har hittat. Det finns också en väldigt gammal, välsammansatt dokumentär kring det här, den jag pratade om. Hela den här teorin som axplockar lite saker vi pratade om. Hur som? Det är egentligen vi lämnar Zachariah Sitchin med. Och en fråga jag ställer till er gäster och till lyssnarna kanske. Hur långt kan ett sårat manligt ego egentligen gå för att vägra fel? Vad är det vi ser här? En kränkt mans envishet att minsann faktiskt har rätt. Ända tills dess att han fucking dör. Ja. Oh. Eller en entreprenör. Nej. Oh. Jag tror han bara är girlboss. Ja. Nej, nu börjar du bredda ut girlboss för mycket. Nej, jag känner han är girlboss. Kolla här, jag kan typ acceptera minimjölk, men du kan inte girlbossa Zachariah Sitchin. Jo, jag girlbossar Zachariah Sitchin. She just did. Vad ska du göra åt saken? Ingenting, jag skiter i det. Gör du verkligen det? Nej, det gör jag inte. Men om vi tänker så här då, om vi tänker rent, hans namn är inte så viktigt för liksom själva teorin i sig, men det är liksom det han skriver, det har ju ändå format resten av rörelsen. Bland annat programmet Ancient Aliens, vilket är... Det här programmet i sig ska vi ha ett eget om. Men då kommer jag behöva tvinga folk att kolla på det. Alltså jag kollar ju på sig Yes to the Dress på TLC, så det kan inte bli mycket värre. Jo, det kan det. Okej. Ah, ja, det kan ju... Det kan bli värre än Say Yes to the Dress. Jag är ledsen. Ja, vad heter den? 90 Day Fiancé. Ja, det blir värre än dem. Okay, alltså kolla här. Jag vill kolla på 90 Days Fiancé med Karin. Det är ju förvisso ett fantastiskt spel. Ja, det är det. Det är absolut, alltså, det är, jag älskar trash TV. Men Ancient Aliens, va? Nu... Alltså det finns vissa avsnitt där som är bara right ett ställe nu. Jag ska bara googla det. Är det Puma.co? Jag ska bara kolla på stenarna i Puma.co.
Ja, men det här är jätteviktigt, för det här är så dumt. Vänta. Jag hör redan nu att du börjar arbeta dig uppåt i din provocation. Ja, jag vet. Till någon form av självspinn när du kommer gå och lägga dig, vara arg och drömma stressdrömmar. Ja, men det slutar jag alltid så. Det är så här jag fungerar. Jag bara kommer hem efter en lång arbetsdag och så bara undrar vad det är för jävla fuckery som pågår idag. Och så bara kollar jag och så bara... Nej, Machu Picchu är det. Så är det. Machu Picchu i alla fall är ett ställe. Vet ni vad det är för ställe? Är det Peru? Ja, jag tror det. Ja, högt upp. Högt upp i bergen. Jag har en gammal stad. Ruiner av en stad typ, som är jättefin. Jag ska ge en bild på hur det ser ut från helikopter i alla fall. Nej, det kommer ingenting. Nej. Det var ju bra. Vi kan föreställa oss. Nej, vänta. Nej, det var bara att den länken gick in och kopierade. Okej. Okay. Vänta. Varför gör Google så här? Ta inte fram bilder som inte går att copyright infringe. Förresten, paus. Nej, vad heter det? Bananrepublik. hur lång tid tror du är kvar på det ungefär? För jag har lite grejer som... Bara 10 minuter eller något. Okej. Okay. Bra. Jag ska bara försöka få den här bilden. Så. Yes. Vi ska bara googla lite. Ja, men alla är så här, de har ju skyddat sig från att man ska kunna snatcha deras foton via kod. Är det NFT? Ooh. Är det så att de här aliensarna har slutat samla guld? Så, nu kan jag se. Det där är Machu Picchu i alla fall. Om 3500 år när de åker förbi jorden igen kommer de bara snatcha upp alla våra NFT:er. Så ska jag bara ta upp en bild på hur stenarna ser ut. Tänk mig att rymdisar har bott där. Ja, här. Ja, det är det här stället, ja. Ja, men det här är intressant, för jag ska dra det som en liten, precis innan vi slutar nu bara. De här stenarna ser ni, tror jag. Stenar. Flashigt. Det jag egentligen vill lämna alla med, och poddens lyssnare också med, är att anledningen till att vi tar upp det här är för att det sprids väldigt mycket desinformation i samhället idag överlag. Och de här bilderna ni just sett på Machu Picchu och stenarna i Machu Picchu är ganska bra exempel på det här. För att någonting som folk som tror på de här grejerna gör, de som tror på de här vaccinationskonspirationerna och liknande konspirationer, de tror på kanske QAnon och sån grej, det är att de inte förstår hur saker fungerar. Den här bilden på de här stenarna, The Ancient Aliens drar sin slutsats på, det är att de här stenarna har smält och sen så har de gjutits. För du ser ju att de är väldigt olika former och det är deras logiska slutsats. Om det ändå fanns något sätt att forma stenar. Men jag tänker också så här, det är liksom, det här är ett sånt, det här visar på exakt samma typer av tankegångar, förstår du vad jag menar? För grejen är så här att om du ska smälta en sten och forma den, så tänker jag att man gör en form. Och sen så smälter du alla stenar, gjuter igen alla stenar i den formen. Så att alla stenar borde se likadana ut, eller hur? För annars måste du ha 3000, whatever, hur många stenar det här jävla stället tog att bygga.
former. Mm. Möjligt, men då blir det ju lite miljonprojekthus snarare än liksom ett coolt hus. Ja, jo, det är sant. Men... Så att du fortfarande är mer girlboss att göra på, ja, ja, på det, ja, sättet, ja, de har, ja, gjort. Jag håller, alltså, kolla, om de i Machu Picchu har gjort en form per sten, och det, då är det är riktigt girlboss. Men det har de inte gjort. För att de är inte dumma i huvudet. Grejen är så här. Det är det jag menar, att man går till väldigt konstiga slutsatser bara för att man själv inte förstår. Och det, och grejen är så att där de, det man ofta gör, typ som i Ancient Aliens, säger att man går till, ja, hur visste de att man kunde göra så här? Jo, för att vi vet att det här folkslaget hade typ verktyg som var av gjuten typ brons eller något. Och det kan man forma sten med, om, för att det här är sandsten. Ofta brukar de dra till med att det här är granit. Men det här är ju inte granit. Nej, jag vet att det inte är granit. Det är likadant, de brukar säga att mycket stor del av pyramiderna är granit. Men det är inte alls. Det finns några stenar i den stora pyramiden som är granit. Och det är de som bygger själva, vad heter det, kungagravplatsen. Vi kommer dra det i något avsnitt. Men jag bara, det menar att det visar på er, vi har samma tänk. Även om det här aliens så är lite larvigare, så är det liksom, folk faller för det här. Folk faller men för det här. Alltså, jag tänker så här, de här stenarna i Machu Picchu, vad är det som gör att människor på den här tiden inte kunde ha ett estetiskt och konstnärligt sinne? Nu kommer vi eller till, har vi liksom nu, utvecklat till, det de senaste 2000 åren? Nu, eller, kom, alltså, nu kommer vi in i den lite rasistiska delen här. Det är väl klart att bruna människor inte kan bygga sånt här. Det finns inga ifrågasättanden på Roms grejer, förutom ett ställe som heter Baalbek. Det kommer vi också ta något avsnitt. Men det är bara civilisationer som inte är från Europa som det här ifrågasätts. och ska påminna sådana, de pratar så här, oh, det här var så, för så länge sedan. Machu Picchu troligtvis byggt på 1200-talet. En anledning till att de säger att det inte kunde byggas så här för att det ligger ovanför trälinjen, så de kunde inte rulla upp de här stora stenarna. Jag vill bara påminna om att människan kan gå ner för en kulle 50 meter och hugga trä. Jag tänker också på en grej som var en grej på 1200-talet. I alla fall i Europa. Jag gissar att det här förekom i Machu Picchu också. Vi hade domesticerat djur. Men det kan vi inte bevisa här. Men däremot, det vi kan bevisa här är att vi vet vilket stenrösa de högg ifrån. Och sen så vet vi att om de bara gick 50 meter ner från det här stället så har de trälinjen. Jag menar, vi behöver inte ha mycket mer än det. Men jag menar bara att det här avsnittet tänkte göra är att visa att den här typen av tankegång som vi ser idag på Facebook, på internet, på Twitter och i våra, tyvärr, våra tidningar är inte nytt. Och det finns alltid människor som utnyttjar det här, till och med när det handlar om saker som aliens. Och Zachariah Sitchin kanske inte lever idag. Han kanske inte tjänar pengar på det här idag, men han gjorde det när han levde. Och jag skiter i om han trodde på det eller inte egentligen. Han är en jävla kuk. För det här... Det är så jävla ruttet att leva hela sitt jävla liv och bli konstant rättad och bara, jag skiter i det, alltså. Jag kör 12:e planeten grejen så här, och bara lura människor in till sån här jävla bullshit som vi ser idag. Han är en del utav det äckliga samtalet vi ser idag. Jävla svin. Oh, jag hatar honom så jävla mycket. Och så bara, han är inte dödad någon. Hur fan vet du det? Det har han säkert gjort. Han är säkert skyldig till något folkmord någonstans. Det,
Helt övertygad. Har du slutat slå din fru? Jag vet inte. Någon gång kommer det komma så här att varför gjorde du det här? När jag sköt upp skolan på grund av att aliens ändå de som har byggt vår civilisation. Fuck det här jag ställer. Jag har ändå hävdat att den korrekta terminologin när vi för en podd på svenska är ändå att det ska vara rymdisar. Ja, rymdisar. Ja, det är rymdisar. I alla fall, det här, vi har tagit igenom, vi har tagit oss igenom manuset. Jag har blivit svinar. Du har gått lite självspinn faktiskt. Ja, men det gör jag så fort jag pratar om det. Det är därför vi måste ta det avsnitt för avsnitt och väldigt många andra avsnitt emellan avsnitten. Precis, blodtryck hinner sjunka emellan. Ja, ungefär. Nu kommer jag kuka ur de här jävla stenarna resten av kvällen. Det är helt övertygande. Ska du gå och kolla på långa YouTube-videos som debunkar? Nej, jag ska gå in på Facebook-grupper som bara sitter, en massa boomers som sitter bara, åh, hur får man med sten? Jag hämtar min bilmaskin. Jag bara, kolla när jag formar betongen. Men Stefan, de hade inte bilmaskiner på 1300-talet. Käften, Karin. De hade inte el. Nej, men de hade hammare, eller? Ja, men... Hade de en mejsel till den hammaren? Ja, men det är fortfarande inte samma sak som en bilmaskin. Det är exakt samma sak som en bilmaskin, förutom att bilmaskinen är elektrisk. Och kanske lite mer kraftfull och uthållig och sådär. Beror på hur stor slägga och hur många personer man är. Men absolut, absolut, okay. Jag köper det. Jag köper det. Men tack för att ni kom till det här avsnittet. Nu vet ni vem Zachariah Sitchin är. Det har inte gjort er några favors. Utan det... det... Nej. Jag gillar att du talar om för oss vad vi ska känna. Det är ganska skönt. Okej, okay, så här. Det borde, vi kanske sitter och känner att inte, en girlboss. Det borde inte ha gett er några favors. Däremot jag kände, jag vill be poddens lyssnare om ursäkt om det är så att jag skickar ut någon av de här två och de råkar vara nuvarande Ancient Aliens evangelister och börja sprida det i våra Discord-kanaler. Jag tar fullt ansvar för det genom att inte göra någonting åt det. Jag känner i alla fall att jag har glädje över det här avsnittet, för jag har hittat en till girlboss i världen. Och jag kan ju lugna dig med att jag är ganska mycket emot Ancient Aliens, för det tar ju fokus från den riktiga rymdisfrågan. Ja, okej. Med de riktiga bevisen att rymdisar det här och att de flyger runt i tic-tac-grejer. Tänker du typ crop fields och sådana grejer? Va? Nej. Okay. Edukera dig. Va? Jag ska skicka YouTube-videor som förklarar. Gör det. Det kommer absolut inte skicka min hjärna i någon form av jävla brain rot. Jag gör det den. Nu direkt efter vi har spelat in här. Ja, gör det. För jag kommer avsluta det här innan jag börjar skrika osammanhängande som Tino. Yes. Men tack för att ni båda kom var med. Tack för att vi fick komma. Yeah. Jag kommer bjuda in dig på mer här, för jag kommer fan inte släppa det. Om du skickar såna här videos till mig, alltså då... Vi kan ha en debatt.